Jag tänkte ju hinna vlogga lite tidigare också, men det hann jag inte. Jag har varit på sjukhuset nu och just blivit avgipsad. Så nu börjar jag närma mig en fri person igen. Men nu är det en massa övningar som står framför. Jag har fått ett schema som jag ska göra minst 4 gånger per dag. Med olika övningar för att få igång fotleden igen. Jag ska hålla på och böja och lägga vikt på fotleden för att kunna smörja upp gångjärnet, om man säger så. Så vi får se hur det går. Just nu är det hyfsat ömt när man gör övningarna, men det är som all stretching. Det ska ta ont för att det ska bli bättre. Så nu sitter jag utanför firman här igen och just kommit från sjukhuset. Så jag träffade både överläkare och sjukgymnast och fick då ett nytt program med övningar och ska tillbaka nästa vecka, fredag igen, för ett återbesök för att se hur det går. Så ja, det är ändå skönt att bli av med gipset. Jag har ju haft det i drygt 12 veckor. Så nu är det nästa utmaning. Nästa utmaning att få foten att funka normalt igen. Det här är ett steg närmare mot normaliteten. Att jag får börja gå på foten som jag tidigare har gjort. Men ja, vi får se hur det ser ut framöver här. Så jag har varit ute och gått en liten promenad nu och ja, man kan säga att det är lite ömt i båda fötterna. Men jag har fått en iläggssula som ska hjälpa och fördela vikten från fotleden mer mot hålfoten, centrumet av foten. Så det blir nog bra i slutändan det här. Så ja, nu ska jag bara ta och chilla lite här. Farsan håller på att tvätta bilen. Sen så ska han skjutsa hem mig igen. Så jag passar på att sitta ute lite och njuta. Så vi syns senare. Tjenare! Ja, då var man hemkommen. Jag kom hem för ungefär, man kan säga 40 minuter sedan där kanske. Drygt. Och jag har väl varit i duschen i en halvtimme. Jag ska säga, det här är den skönaste duschen på de senaste drygt 3 månaderna jag tagit. När jag faktiskt kan stå upp och duscha. Utan några problem med att man måste tejpa och linda handduk och sopsäck runt foten. Jag ska säga att det behövdes för min fot och för mitt ben att få en rejäl uppsköljning. Det var ju inte det snyggaste jag sett, om man säger så. Jag har tänkt att kanske typ lägga in 2 eller 3 bilder i denna video. Men då vill jag varna känsliga tittare. Vissa kan ju tycka att ja, men, sånt här är satisfying och ja, men, de är typ bara, vet inte vad de ska ta sig till. Medan andra kan tycka fy fan vad äckligt. Är du en sån som tycker fy fan vad äckligt, tycker att du kan hoppa över de kommande drygt 2 minuterna eller mindre. Du kan snabbspola förbi så du inte ser. För det är väl inte det snyggaste jag sett, om man säger så. Men nu efter duschen så är det bättre i alla fall. Så nu blir det sen även fotbad för att försöka mjuka upp all hud och att hålla på och smörja in kontinuerligt så man får tillbaka fylligheten, eller vad säger man? Nej, men vad säger man? Jag menar att du får, vad fan säger man? Ja, ni förstår säkert vad jag menar. Att man får bort det torra, mjukgöra det, man får huden att bli mjukare. Det var det jag sökte efter. Så det kommer att komma 2 bilder snart efter det här. Och jag kommer att sätta först en svart bild där det står varning. Så att ni som är känsligare kan ta och hoppa över den delen. Ja. Sen så kommer jag även att prata lite mer efter det här då.
kommer jag prata lite mer om den här tävlingen som kommer vara lite framöver här. Med utlottningen av en mystery box. Innehållet i den som jag fortfarande väntar på. Men ta en titt på bilderna här, ni som vill. Sen så syns vi efter det. Så fin var min fot, va? Men jag kan säga att nu efter duschen så ser han inte likadan ut. Så nu ser han bättre ut. Plus jag har även smört in med hudlotion så att det kommer så småningom att bli bra igen. Jag tänkte även meddela att jag har tänkt att dra ihop ett gäng. Och att vi ska fara till Borgvattnets prästgård. Som sägs vara hemsökt då. Det finns ju flera som har gjort videos på att de har varit i det här stället. Och jag har som försökt att hitta något spökhus eller sånt där. Och snubbla över ett klipp från det okända. Om just Borgvattnet. Som ligger 10 mil. Är det utanför eller innanför Östersund. Så jag tänkte att vi ska dra ihop ett par stycken. Och sticka dit helt enkelt. Och spendera en natt där. Vi ska hyra i hela prästgården är tanken då. Och se ifall vi kan upptäcka någonting där. Jag vet att det är många som har gjort videos på det tidigare. Jag sökte lite på Borgvattnet på YouTube sen också då. Och jag vet att det är många som har gjort videos att de har varit där. Men jag har varit alltid lite skeptisk när det kom till sånt där. Så jag tänkte dra ihop ett gäng och så får vi dit och så se vad som faktiskt sker där. Och det är också oklart när det blir. Jag vet inte om det blir till sommaren här, för de har bara öppet ett par vissa månader. Om det var det maj, juni, augusti, september, oktober tror jag. Så förhoppningsvis blir det någon av de dagarna. Men det är lite oklart än. Jag ska försöka dra ihop ett gäng i alla fall så det kanske är åtminstone 7 eller 8 pers. I nuläget är vi väl 4, 5 där kring. Så det kommer komma en sådan video också framöver här. Som sagt, det är oklart vilket datum som det kommer att bli. Men jag är jävligt taggad på det. Att utsätta mig för lite skräck. Så jag tror att det kommer att bli en bra video. Och jag hoppas att det kommer att bli. Jag hoppas att det händer någonting som skrämmer helt enkelt skit nu då. Så över till Mystery Box. Som sagt, snart, jag vet inte när än, jag väntar fortfarande på paketet, så kommer det bli en utlottning av innehållet från en Mystery Box. Det är elektroniskt innehåll. Jag vet inte vad den innehåller eller vilken mängd det innehåller. Så beroende på vad det är för mängd i innehåll i den här Mystery Boxen så blir det antingen 1 eller 2 vinnare. Och jag tänkte bara ge lite information här i början att det kommer att komma en video sen då, som heter Mystery Box Challenge kan man väl säga. Och jag tänkte bara klargöra lite nu också att YouTube stödjer inte den här. De bidrar inte med någonting, utan det är enbart jag som står för den här tävlingen och för att priset kommer ut till rätt vinnare. Så är läget. Men som sagt, jag har inget klart datum än när det här blir. Så det är bara att hänga kvar på kanalen och kolla in videosarna. Man vet aldrig när det dyker upp så. Sist vet jag att paketet var i Luxemburg. Och det var för några dagar sedan tror jag. Om det var i början av veckan. Så det kom väl så småningom kan man väl säga. Och det var väl som allt som jag hade för den här videon tror jag. Så häng kvar på kanalen. Tryck på subscribe. Tryck på notifikationsklockan. Gilla videosarna. Och häng kvar. Snart är det dags för tävling.